Stört dem, får vi se. De slutar springa här i kyrkan. Thank you.
Jag fick ett läge på en kulting där, får vi se hur det gick. Jag tror det tog i alla fall. Vi får se, vi får gå fram. Fast det har avsett effekt på suggan, så att hon inte kommer hit mer på ett tag. Jag blir säkert bonden glad i alla fall. Ja, nu blir det arbete. Bra att träffa den på det långa höllet. Ja, var den ute i det låga här eller? Nej, ja han gick ju. Den var ju där låga, men jag kan inte skjuta för skjulet. Nej. Det såg ju maskinen. Men så gick en så att han stod precis så jag kom utanför den där. Mm. Så det... Ja, det är ju 5 meter. Ja, ja, ja. Ja, vad bra skott. Ja, fan vad bra. Ja, det var snyggt. Ja, faktiskt. Aha, jag var... är impad. De är inte stora. Nej, de är inte det. Jag tänkte att här inne är ju lite låga delar när de kom ut, tänkte jag. Jack-kompisen Anders var ju med ute den här kvällen. Det är alltid bra att kunna vara ett par stycken när man jagar på kvällar och nätter och så, om det skulle strula. Sen är det gött att ha någon och kunna slänga lite käft och sköja mig. Har du nu så gött?